Nu är det dags. Vi har en viktig uppgift framför oss. Och jag vill att alla ska vara med. Det är tillsammans som vi kommer att lyckas. Det blir en kväll med musik och framförallt hopp. Var med och gör skillnad. Vi ses på måndag den 10 januari klockan 20:00. Tillsammans mot cancer.